Årets landsbygdsföretagare. Pia Bernström och Per Falk, Våxtorps djurklinik AB. För 34 år sedan startade sin verksamhet i liten skala på sin gård i Våxtorp. En verksamhet som under åren vuxit och skaffat sig ett mycket gott rykte. Idag besöker cirka 13 000 patienter Pia och Pers djurklinik varje år. Och många av dessa kommer lång väga ifrån. 2015 öppnade man en filial i Markaryd som 2016 följdes av ytterligare en i Laholm. Men man behåller givetvis sitt hjärta och alla avancerade behandlingar i Våxtorp. Våxtorps djurklinik är ett levande exempel på hur ett landsbygdsföretag kan växa och frodas. Stefan Fast och Martin Fast, Mark och trädgård, Skottorp AB. Detta företag med ursprung i Skottorp är ett företag som utför anläggning och skötsel av trädgårdar, parker och grönområden. Både till privatpersoner och offentliga miljöer. Familjen Fast har sedan länge drivit mark och trädgård och genom att lägga ner tid vid svar på upphandlingar har företaget de senaste åren fått flera nya uppdragsgivare i både Halmstad och Ängelholm. En stor framgångsfaktor är det goda referenser som kan lämnas in vid upphandlingen. Det är inte bara lägsta pris som räknas. Tack vare detta har Mark och trädgård haft möjlighet att tredubbla sin personalstyrka under de senaste åren. Kerstin Hallenheim och Helena Ivarsson, Wallensäteri, Fest och Logi AB. Med ett varsamt renoverat magasin kan det erbjuda en unik lokal för bröllop, fest och konferenser. Och i det ombyggda stallet finns sedan 2014 ett gårdshotell med 36 bäddar. Kerstin Hallenheim har med stor glöd tillsammans med maken Sven och dottern Helena Ivarsson byggt upp och utvecklat Wallensäteri till dagens verksamhet. En ny hemsida samt möjlighet att även boka via booking.com hittar många nya gäster till Wallensäteri under 2016. Wallensäteri bidrar nu till att sätta såväl Laholm som dess landsbygd på kartan.